Jag tror att det är lite fint att se ut. Varför då? Ja. Att man råkar få en stor video där som drar in tittare, och så har man inte exakt bara sån humor, men tydligen så har de som tittar på oss samma. Ja, vi är ganska så här. Det verkar som vi är ganska konsekventa i vår humor i alla fall. Alltså är det okej att vi använder någonting? Nej, absolut inte. Räcker det? Ja. När tänkte du någonsin så här att jag ska verkligen försöka bli stor på nätet? Ja, jag vet inte om jag någonsin... Jo, lite tänkte man väl så, eller vad man ska säga. Men det man framförallt gör det för är ju för att det är kul. Men anledningen varför man vill bli stor är inte för att man... Hade jag velat bli stor för att bli igenkänd och så, då hade jag ändå valt att bli animatör. Då hade jag gjort någonting annat, videobloggat eller så, betydligt lättare, och sen syns man hela tiden. Men jag gör ju det för att det är kul. Och det gör säkert videobloggar också, jag vet inte. Men det jag menar är att jag gör det framförallt för att det är kul. Och sen att bli stor är ju bara för att kunna dra in pengar och leva på det, så att man kan göra det man tycker är kul hela tiden. Hej, Walter här. Från Fun Humor. Från Fun Humor. Och Dunder Humor. Men idag var det Fun Humor. Thunder Humor med Axel. Vi tog lite intervju, du vet, SVT. They're on me every day. Finns så mycket man kan göra. Ibland får man bara säga, okej. Okay, jag har en halvtimme efter lunch. Vi kan köra en snabb liten genomgång efter vi var. Ja. Jag skojar bara, det var jättekul. Hej då!